koncernkraft. Ja. Ja. Ja, men jag kommer. Jag kommer. Det är... Hej. Allihopa och hjärtligt välkomna till Lars Erik Larsson gymnasiets välgörenhetskonsert 2020. I år ett samarbete mellan miljöutskottet och Funk Fusion-utskottet. Vi kommer idag bjuda på en salig röra. Det blir allt från klassiskt till soul och såklart en massa funk. Den första låten ni ska få höra är Shofukan spelades av Funk Fusion. Men var är Arvid någonstans? Thank you.
som sagt Funk Fusion med Shofukan. Nästa låt som vi kommer få höra heter Baby I Don't Know och den spelas också av Funk Fusion. Det var ju då Funk Fusion. Vi har massa olika delar i vårt band. Vi har piano, gitarr, bas och trummor. Och vi har en liten sånggrupp som kommer in nu på Want Me Back som är nästa låt. Sen har vi vårt fantastiska blås. Och sen har vi lite percussion ibland. Men nästa låt alltså, Want Me Back. A fool to think that you would wait for me. Why did I let you go? But I can't help but find a picture one more time to see your face light up my phone. I don't know what the future will be holding. All I know is I wanna be holding you. No, I didn't think I needed your love. Thank you.
Jag skulle nog personligen vilja säga att vi är något utav ett framtidsutskott som helt enkelt gillar hållbara lösningar. Vi tänker att det ändå är ganska nice om det fanns någon natur kvar. Så för att göra skolan återvinningsstationer, pappersinsamlingar i klassrummen och en vegetarisk lunchdag en dag i veckan. Vi vill helt enkelt göra saker, stora som små, för att hjälpa den miljön vi har runt omkring oss. Men vi vet ju alla att Lella är en ganska liten skola, så att det räcker kanske inte med att bara vi är miljövänliga. Därför fixar vi till exempel klädbytardagar, säljer fika och anordnar konserter som den här. Allt för att samla in pengar som vi sedan i slutet av terminen skänker till någon välgörenhet. Och faktum är att vi förra året skänkte över 8000 kronor till WWF:s tropikprojekt och till Save Australia. Men det tänker vi slå i år. Så vill ni vara med och stötta vår insamling kan ni swisha pengar genom att scanna koden som finns här på skärmen. Det kommer också att finnas en länk i den här i beskrivningen som tar er direkt till vår insamling. Och den kommer att vara tillgänglig under hela konserten. Alla de pengarna som vi samlar in idag kommer oavkortat gå till ett av WWF:s projekt som vi kommer att prata mer om senare. Men med det sagt har det blivit dags för Alvar och Olivia att spela låten Cherry Wine. Mine, open hand.
she loves, like sleep to the freezing, sweet and right and merciful. I'm all but washed in the tide of her breathing, and it's worth it, it's divine. I have this some other time, way she shows me I'm hers and she's mine. Open hand or closed fist would be fine. Blood is rare and sweet as cherry wine. Ja, men förutom miljöutskottet så har vi även Funk Fusion med oss här idag. Så jag tänkte ställa några frågor här. Ja, vi kan börja med vem du är. Jag heter Arvid och är ordförande för LELS Funk och Fusion-utskott. Men kan du inte berätta lite vem ni i Funk Fusion-utskottet är? Jo, vi är ett gäng elever i årskurs 2 och 3 här på LELS som har en stor passion för både funk och fusion då. Och hur kommer det sig att ni startade ett utskott? Jo, vi märkte det att vår skola hade allt från jazz till soul och klassiskt till rock. Men vi hittade inga som anammade funken på det sätt som vi ville. Och därför tog oss an problemet, eller uppgiften att lösa problemet. Okej, men sen är det också så att vi har en del lite äldre tittare med oss här idag, till exempel min mamma och pappa. Så hade inte du bara kunnat berätta lite om vad funk är? Ja, då ska vi se här. För att citera Wikipedia kännetecknas funk av ett starkt ostinato via vanligtvis gitarr eller keyboard samt en dominant basgång som oftast fungerar som huvudriff. Okej, tack. Då hoppas vi att de fattade. Annars, om de inte gjorde det så kommer de säkert att förstå nu när vi får lyssna på ännu mer funk. Nästa låt heter Ace of Aces. Thank you.
Ja, nu har vi kommit in en bit i kvällens program. Och då skulle jag bara vilja påminna er om att donera pengar till WWF. Eftersom det trots allt är syftet med kvällens konsert. Förutom riktigt skön musik då, vill säga. Pengarna kommer ju oavkortat gå till Världsnaturfonden. Men nu har det blivit dags för lite mer finstämd musik. Välkommen på scen Holger och James som ska spela Latch och Vena. Where's the fire? What's the hurry about? You better cool it off before you burn it out. You got so much to do and only so many hours in a day. But you know that when the truth is told, that you can get what you want, or you can just get old. You're gonna
kick off before you even get halfway through. Ooh, when will you realize Vienna waits for you? Too bad, but it's the life you lead. You can see when you're wrong, never got what you need. Or you can see when you're wrong, can't always see when you're right. You're right. You got your passion, you got your pride, but don't you know the fools are not satisfied? You got your pride, but don't you know that only fools are satisfied? Dream on, but don't imagine they'll all come true. Ooh, when will you realize Vienna waits for you? Down, you a crazy child, and take the phone off the hook and disappear for a while. It's alright, you can't afford to lose a day or two. Ooh, when will you realize Vienna waits for you? And you know that when the truth is told, that you can get what you want, or you can just get old. You're gonna kick off before you elever som är med på denna konsert här ikväll är elever från Lars-Erik Larsson gymnasiet, eller LEL. Men ja, vi är ju en skola där man kan välja mellan programmen natur och samhäll. Men det är ju inte därför som man väljer att gå på LEL, utan det är ju för musiken. Skolan erbjuder många tillfällen att utöva musik tillsammans. Vi har körer, vi har ensembler och orkestrar. Men det finns även utskott, som till exempel Funk Fusion, som är ett gäng elever från olika årskurser och program som tagit ett eget initiativ att spela ihop bara för att man tycker det är roligt. Och faktum är att dagens konsert inte är en skolgrej, utan den här konserten har vi elever från miljöutskottet och Funk Fusion-utskottet anordnat på eget initiativ med vår kära elevkår i ryggen såklart. Nu fortsätter Funk Fusion med State Line, Late in My Life och Lasternas. Och varför inte swisha lite medan du lyssnar? So distant before.
let me introduce you. Seems like it shouldn't be so hard. Oh, what am I? State line is 100 miles away. Never felt so distant before. Come to me, girl. Yeah.
universums mus. Rötning döde jag bilar med, men jag tror människor dödar med. Faktum är jag skulle göra vad som helst för att blåsa på min cigarett. Jag har noll motstånd mot det jävla gas. Frågan är vad det kan ha gått snett. Mina läsnor bär jag inte på det sist. Min sjukvård är ett. När Anton tar det upp så är det ledig guide till att äta rätt. Gördar man fan om livet man lever om ingenting är inkorrekt. Jag sa lasso, nasso, massaj. Bara en sak som är konstant. Och jag borde skulle kunna lägga av. Men jag pillar dit ibland. För dig själv, ey, för mig själv. Sträckan döden det jag bett med, men ändå finns det överallt. Trillar du dit och trillar du ner, men hur mycket mer behöver man? För om det är gott så kommer det sig, jag tycker bara på det vis. Kommer till saker som döder mig, jag är riktig gott och gris. När så jag ser det så rekommenderar att en kort paus, ungefär 10 minuter och vädra ut byggnaden lite grann med tanke på de tiderna vi är i. Så varför kan ni inte ta och fylla på era chipskålar och kanske några glas med något gott att dricka, så ses vi senare.
det här är ju som sagt en välgörenhetskonsert. Och i dessa coronatider så har vi ju inte fått resa utomlands. Och kanske har vi börjat uppskatta det som finns runt omkring oss. Därför har vi i år valt att skänka våra insamlade pengar till Världsnaturfondens satsning på den svenska naturen. För den är ju fantastisk. Så genom denna insamling kommer vi tillsammans att bidra till att rädda hotade arter, öka naturskydd och bevara den biologiska mångfalden i Sverige. Så det är bara att swisha på. Bra va? Och nu kommer den svenska låten Undantag med Olivia, Martin, Tekla, Jonna, Leo, Oswald, Henry, Arvid och Alvar. Yeah.
från jazzen och funkens värld. Och vi ska få höra något annorlunda. Men innan vi gör det vill jag säga ett stort tack till alla er där hemma som tittar. Och för att just du tittar på vår välgörenhetskonsert. Och jag vill även tacka för alla de pengar ni har skänkt in. Tack så mycket. Nu ska Roman Romanov framföra det ungerska klassiska stycket Csárdás. Miljöutskottet, ja, vi vill ju rädda djur och natur, men samtidigt är ju faktiskt döden en del av, ja, en naturlig del av livet. Djur och växter dör, till exempel kråkor. Ja, Mikael Via sjungit om det, Timbuktu lika så, och nu är det Elias och Linneas tur, flickan och kråkan. Då såg jag en bild av
men hennes hår är så ljust och hennes kind är så flämtande röd. Och kråkan är klumpig och kraxande svart, om en stund är den alldeles död. Men flickan hon springer för livet med en skadskjuten fågel i famn. Hon springer mot trygghet. Jag började darra i vånda och nöd. Jag skakar av rädsla och skräck, för jag visste ju alldeles tydligt och klart att det är bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skadskjuten kråka och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig igen, som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med bultande hjärta, jag springer på taniga ben och jag bönar och ber, fast jag egentligen vet att det redan är allt för sent. Soul, och då menar jag ju det engelska ordet soul, alltså musikstilen, och inte det skånska ordet soul. Då, i och för sig hade varit rätt gött med lite sol nu i dessa mörka tider, men ja, man ska inte deppa, solen kommer tillbaka och det är ju snart Lucia, så att jag menar, det är ju ett plus. Men i väntan på solen så ska vi få lyssna på lite soul med Lels egen soul-ensemble. Och låten vi ska köra heter Hunk of Heaven. I'm
Hörrni, det här är ju helt underbart. Vi har tjänat ihop hela 9450 kronor. Det är jättebra. Fortsätt så. Och för att fira det här tänkte jag läsa upp en dikt för er. Rosor är röda och violer är blå. En låt om den färgen ska ni nu få lyssna på. Nästa låt heter En blå dag med Funk Fusion. Jag är ändå rätt söt, fast inte just idag. Idag är jag rätt trött, jag har sminkat fram mig själv så gott det går. Men ringarna runt ögonen består. Idag får jag vara nöjd med vad jag får. Idag blir inte alls som igår. Tar man det för givet, men att dagar kan vara blå lär man se av livet. Nu släpar jag mig fram med tunga steg. Jag har tappat energi, är så seg, så seg. Tänk att livet på ett end kan gå från komedi till tragedi, och det som kändes rätt nu känns så fel. Ja, det där kan ju låta rätt trist, men som ni vet är jag i grunden optimist. Håll gott, take it away. Kan vara rätt snygg, och jag vet att innerst inne så känner jag mig trygg. Men då såg jag en sån där som verkade vara helt utan besvär, en sån där som inte alls var som jag nu är. Och det vore kanske skönt att kunna kliva in under hennes skinn, och eftersom jag vet att det tar slut, så handlar det nog mest om att stå ut. För imorgon blir inte alls som idag, och då vill säkert du vara som jag. Thank you.
i vintermörkret, ja, då är det ganska lätt att ha sådana dagar. Vädret kan ju vara rätt trist och ja, kylan är inget riktigt plus direkt. Men deppa inte, för nu kommer Funk Fusion och livar upp stämningen lite. De ska nu köra låten som heter Keep Moving. Another bad mistake, get you locked inside of your prison, and you need a break, but you're stuck in the rut. Det går ju snabbt när man är stressad. Det är redan dags för sista låten, va? Ja,
Men innan vi säger hej då så vill vi tacka Sparbankens Sparbankstiftelsen Finn som har sponsrat oss här idag. Ja, utan er hade denna konsert inte varit möjlig och vi är så himla tacksamma för ert stöd. Tack! Och såklart så vill vi också tacka GigTech som har hjälpt oss med filmningen av denna konserten. Ja, den här konserten hade ju inte varit möjlig utan er heller. Så tack så jättemycket. Och såklart, tack till alla er som skänkt pengar till vår insamling för den svenska naturen genom Världsnaturfonden. Idag har vi samlat in över 10 000 kronor. Det är helt fantastiskt. Tack. Men ja, bara för konserter över så är inte för sent att swisha. Vi har ju hela låt på er. Nämligen Golden Mad Funk Fusion. Hej då. Everybody's living the dream. We're starring in the show that we film on our phones, taking photos for pretend magazines. I want the silver, don't want the bronze. I want big potty, I play the bonds. Every time I see a shiny thing on the screen, baby, hey, hey, that could be me. What's that over there? Vi har haft en fantastisk kväll. Hoppas ni också har det. Vi ses en annan gång.